Godmorgon internet! Eh, rakt på sak, jag har funderat på det här med att så många verkar vara så väldigt upprörda över eh, Apples prissättning på de nya mobiltelefonerna. Mer specifikt då det nya eh, iPhone XS eh, Max. Den som du kan betala lite drygt 18 500 för. Och Det finns många aspekter på detta. Det första är naturligtvis att det är sjukt mycket pengar. Och då är det ju en jäkla tur att inte alla behöver köpa den här telefonen. Det finns ju iPhones ner till, tror jag, strax över 6000. Eller runt 6000 i alla fall. Och du kan, få den, du kan få en iPhone 7 för en bra peng i ett, ett mobilabonnemang. Så att det är, ju, och det är ju bra om du köper iPhone. Om du sedan breddar det till Android och andra mobiltillverkares telefoner så, så finns det ju hur billiga telefoner som helst som är superkapabla. Och det är viktigt för det ska vi återkomma till. Men en annan faktor då, ett annat sätt att betrakta det här, det är att man tittar på det som kallas för bill of materials. Alltså, hur mycket kostar det att stoppa i alla de här komponenterna i iPhonen? Och Det finns en, en, en bra förteckning på det här. Man kan googla på uh, The cost of making the iPhone 10 eller man kan googla på Bill of material iPhone. och Då ser man hur, hur den här kostnaden för komponenterna i Iphone låg ganska stadigt mellan Iphone 4s och Iphone 6 plus. Den låg på någonstans runt 200 dollar upp till 240 när man gick upp i plusstorleken. Och det är skärmarna som kostar mycket då framförallt. Och sen så har det tickat uppåt år efter år. Och Iphone 10, där låg Bild of Material på modellen med 64 gig minne, låg på 370 dollar. Och Det är ungefär en, en tredjedel av, av utpriset. Om man sen då adderar alla kringkostnader, eh, tillverkningskostnaden är i och för sig liten men, men eh, återförsäljarna ska ha sitt, supply chain överhuvudtaget, logistikkedjan och så vidare. Om man adderar det så kan man säga att Apple får, fick fram till iPhone 10 behålla ungefär hälften av vad iPhonen kostade. Eh, vi vet inte ännu hur det ser ut med iPhone XS. Man har inte brutit ner den. Men tittar man på komponenterna i den här telefonen. Framförallt på den 512 gb versionen som alla förfasar sig mest över. Så är det helt solklart att det är inga billiga komponenter vi pratar om. Den är dyr att bygga, den är dyr att sätta ihop, den är dyr att bygga och byggkostnaderna har också ökat efterhand som man skruvar upp sådana här möjligheter som att den är vattentät och så vidare. Så det är ett sätt till att se på det. Men det tredje, kanske viktigaste, sättet att se på det det är att det är ju så här en marknadsekonomi fungerar. Apple tar så mycket betalt för den telefonen som de tror att man kan ta betalt, som man tror att folk är beredda att betala för den. Och då ska vi ha klart för oss att den här modellen är ju verkligen toppmodellen. Jag tror att en, en sak vi bommar lite det är att de här toppmodellerna, den tekniska spjutspetsen, den fanns inte tillgänglig för oss konsumenter tidigare. Utan det fanns i små specifika upplagor och då märkte vi aldrig den här enorma kostnadsskillnaden. Um, men, men nu när vi har tillgång till både fullt fungerande telefoner av enklare slag och top så förfasar vi oss över att det är tre gånger skillnad mellan den billigare och den dyrare telefonen. Jag tror bara det handlar om att vi har tillgång till den mer avancerade tekniken på ett sätt idag som vi inte hade tidigare. Och varför jag då engagerar mig i detta, vi kan lista fler grejer här. Vi kan vi kan diskutera Morris law då som säger att kapaciteten ska i princip då fördubblas vartannat år och så vidare. Och, och Det finns en, en andra lag där som handlar om kostnaderna som säger att det blir dyrare och dyrare att, att tillverka chip. Och driva chipfabriker. Apple gör ju idag en massiv utveckling runt sina chip. Så det finns många aspekter av det där. Men det viktigaste egentligen och varför detta stör mig och varför detta berör dig, det är att varje så här processorcykel och tanke vi lägger på att fasa oss över den här prisbilden och diskutera den och så. Det är en missad chans tycker jag att diskutera det som är viktigt på riktigt. Nämligen vad mobiltelefonen kan göra till, för oss. Och i ett kommande avsnitt här av, av En sak idag så ska jag resonera lite grann mer runt det. Men jag vill att du kan börja tänka redan nu på hur, hur mycket smartare är du tack vare att du har mobiltelefonen i fickan. Vi bara lämnar frågan där. Och Det här är en, ett par testsändningar som jag gör nu av nya en sak idag. Jag kommer experimentera lite grann med formatet och, och det är ett, ett diskussionsunderlag för, för våra kommande partners och så. Så att det är inte helt säkert att jag är inne på ett regelbundet morgonschema. Men tycker gärna tillbaka som vanligt och det här finns ju då i alla kanaler. Vi lägger ut det på Facebook, på Youtube, på LinkedIn. Vi kommer nu att lägga ut det på Instagram TV också, IGTV. Så följ mig där Jardenberg. Heter jag på Instagram. Och vi twittrar. Ja ni vet, det finns överallt. Och naturligtvis podden. Se till att prenumerera på podden är du snäll. Och utöver att kommentera tillbaka till mig så kan du väl tipsa en kompis också som inte följer en sak idag. Att nu börjar det bubbla och puttra här igen. Nu är det någonting på gång. Så att om alla drar in en kompis så blir det jättebra. Vi hörs!